Nej, vi lägger nytt. För han dök upp. I alla våra matcher. Du använder den inte. Han har hittat en toolbox. Never fully uses it. Like a true tactician. Jo. Ja. Han har fått någon unlimited repair box. I have a unlimited toolbox. How can it be unlimited? I just simply never use it. Red shop. Autohaven Wreckers. Ja, ah, just det. Det står bara området jag spanar i. Bad boy. Har du sett den redan? Nej, jag såg Conny. Men jag tänkte det där ljudet. Okej. Okay. Vänta lite, den här banan känner jag inte så mycket igen. Jag hör mörda. Ut som alla andra Conny. Jag hörde mördan. Jag hörde han också. Ja, ja. Jag såg han inte. Nej. Han verkar inte vara så bra på loopa. Vem är det? Det är en hillbilly. Ja, en hillbilly. Ja, där är det motorsågen. Han är inte så bra, alltså, ja. Jävlar vad nära generatorerna är mellan varandra. Det är en inuti det där huset i mitten. Mm. Och jag är typ så här 20 meter ifrån när den reparerar redan en annan generator där. Mm. Försöker inte göra för många nära varandra. Vi inte... Nu är det en hillbil, han är ju snabb ändå mellan dem. Men... Mm. Aj. Snart har jag använt hela min toolbox. På ett märkligt sätt lyckades jag fly undan honom, så lycka till hela kolla, landet. Kolla, du aktiverade den som är nära mig. Där försvann min toolbox. Erik, I will be coming to you to repair with you. Nej, vi lägger nytt. För han dök upp. Vill du ha lite... Yes, please. Wow! Okej, okay. Just heal me here. Han borde inte komma när han jagar Conny. I will also try to stab you the first. Thank you, but if you do, it's okay. He's trying to kill Conny. And that's good enough for me. Oh, jävlar, du kom en till. Ja, du fick den ju. I got both of them. Okej, han aktiverade sin motorsåg också. Jag har en generator här som jag höll på med. Vi var fan jävla grannar i början här och höll på med olika. I'm like, oh, here we are. Jag tänkte bara, oh, nu hör jag honom. Och jag bara, how can you hear him? I hear him as well. Aj! Okej, jag springer in med den in i stora hyddan så att vi inte gör den här för fort nära varandra. Så för fan vad han ska jaga mig. Andreas, är du inne? Vad? Är du i närheten? Jag är ganska nära killershacket. Ja, jag är i stora. Han jagar någon, han jagar inte. Det är jag. Har en disconnectat? Nej. Nej. Ah, oh shit, jag såg inte lämna. Jag går på saven. Men som sagt, jag fick honom att springa runt jättelänge. Ja, det märktes. Nu kommer han... Ja, han kommer till mig. Där vi var, Fredrik. Ah, okej. Okay. Där igen. Yes. Conny, är Andreas, du healar också? The fuck? Kom ihåg nu, Erik. Försök att hålla dig undan motorsågen. Den kan han insta-downa dig med. Va? Conny's jävla hyster. Well, guys. Jag är strax klar inne i stora byggnaden. Dog Conny eller vad fan var det som hände? Jag är död inombords. Inombords bara. Jag måste ju göra så här. Dokument. Vart har vi? Erik, vart är du? I will come to save you in a few seconds. Där vi var tillsammans, där du spanade. Ja. Jag bara gick och gömde mig bakom ett träd och jaha, så tappade han bort dig.
Ja, han såg mig aldrig, han bara kom dit och jag fuckade upp. Jag gjorde precis klart en generator, Andreas. Ja. Bra där, adrenalin. Never mind. Oh shit, är det bara en dörr, jävel? Nej, det är till två dörrar. Två dörrar. Ja. Oh my god! Det rättar till sig! Jag såg bara en dörr, men... Jag öppnar ena exiten. Gör det. Oh jävlar, jag var ju vid en exit. Kunde jag inte se den. Han sprang mot exit-gaten, Andreas. Ja? Han sprang mot exit-gaten. I will collect. Nu har jag tagit tre skärmklipp. Det hade bara lätt. Han tror att jag springer runt där. Tror jag fan. Han springer runt på samma ställe fan. Alltså. Okej, Conny, vart är ditt? Jag Erik, kan bara varit en av gaten. Står jag normalt för dig? Lux, det ser ut som du har skiter på dig, but I mean, i det här spelet normalt, ja. Okej, ni har öppnat gaten till och med. Ja, vi är öppen gate. Vi står och väntar till och med. Ja, vart är vi den andra gaten, ja. Är den öppen? Han är här och springer, nej. Han är här och springer runt. Jag har inte öppnat den än. Okay. Kom till oss om du kan. Ja, ska se, jag måste bara... Fredrik springer på en höjd, om han ser dig kanske han kan lyckas använda ficklampan. Får se om du kan se honom. Han är efter mig nu. S.O.S. S.O.S. Save me! Andreas, hitåt! Följ min ficklampa! What? Jag kan inte se hit. Följ min första hjälpenlåda. Okej. Okay. We are on a mission team. Alltså, guys. Literally. jag är mer rädd för mig själv än mördaren. Andreas, vart är du? I don't know. Här är vi den stora jacken eller? Ja, jag precis står och scoutar i det, vad heter hatchen. Okej, okay. Vi kan ju lämna då. Så att du kan ta hatchen. Ja, vi är en stor jag har sprungit ifrån hatchen. Okej, okay. han kommer att få mig. Oh. Fan. Okay, nej, jag är nog tillbaka vid käket här snart. Vänta, jag hör dig fan. Jag hör också. Och han är precis framför oss. Ta höger. Shield me, please. It's a chainsaw, man. Shield me from the chainsaw. Kolla, spring. Be back. Oh my god. Thank en you. En till skärmklipp. Ja, det blev rätt! Oh! Blev rätt. He was not happy. No. Play the A-team music. Mission success. I just love it when a plan goes together. Alltså, literally. Nu måste jag typ... Slå en poop. Slå en poop. You have to hit a poop. Nej, jag ska ladda upp fyra skärmdumpar som jag precis tog. Jaha. Och... Literally, Fredrik. Om du sitter och spelar in nu. Yes. Och om den hade varit på min. Jag skulle varit creeped out.